Apoteket har två huvudaffärer. Den ena går mot vård- och omsorgsmarknaden där vi har kunskapstjänster och försörjningstjänster. Och den andra är mot konsument, det vill säga våra apotek. Vi har idag 330 apotek efter omregleringen. Vi har apoteksombud och vi har försäljning på webben. Och vi finns idag i hela Sverige. Nu är vi på apoteket Shop som ligger på Götgatsbacken i Stockholm. Vi är ett litet apotek som specialiserar sig på egenvård. Som apotekschef har man ju ansvar inte bara för personal och drift, utan det är ju allt med ekonomi och försäljning och omskyltningar och så. Som medarbetare tar man ju givetvis ett stort eget ansvar, och speciellt så här på en liten enhet. Förut har det ju varit ett företag i landet som har bedrivit apoteksverksamhet. Har väl kanske varit mer utav en serviceinstans, men nu har vi ju fått konkurrens. Det roligaste är nog att få vara med om den här spännande förändringen som vi står inför. Att hela tiden ha en kontinuerlig kunskapsutveckling. De personer som attraheras av att arbeta i apoteket har ett intresse inom hälsa och farmaci i första hand, men även ledarskap och företagande. Det finns goda möjligheter att utvecklas i företaget, både som specialist men också i en chefskarriär. Vi har märkt att både våra kunder och vi själva värdesätter kompetensen väldigt högt. Det ska vara tryggt att handla på apoteket.